Ja, efter 39 år som medlem i Vänsterpartiet så lämnade i veckan förra partiledaren Lars Ohly sitt parti. Anledningen är att han känner sig utfryst av partiledningen efter en incident i höstas där Ohly polisanmäldes av en kvinna för sexuella trakasserier. Efter det så portades han från partiets aktiviteter, detta trots att polisutredningen lades ner. Ohly har dock erkänt att han varit närgången och efterhängsen. Ja, hur går Lars Ohly vidare nu och hur ser han på MeToo-rörelsen och risken att då kanske dömas i det som vi kallat folkdomstolar? Ja, välkommen hit. Tack. Vad har du fått för reaktioner sedan du gick ut med att du lämnade partiet tidigare i veckan? Mestadels väldigt stöttande reaktioner. Människor som fördömer den handling som jag har erkänt, men som också säger att det är oproportionerligt det Vänsterpartiet har gjort. Så att jag känner mig en väldigt värme som har omslutit mig den senaste veckan. Mm. Jag har också sett reaktioner att det här kanske är ett sätt att förekomma en uteslutning för din del då? Nej, partiledningen var väldigt tydlig med att det fanns inga planer på att utesluta mig, så det var jag aldrig rädd för. Men kan du ändå förstå att partiet med Jonas Sjöstedt i spetsen ville markera på något sätt att det här är inte okej, det som du anklagades för? Ja, det här är... MeToo är en av de viktigaste rörelserna i kanske under min livstid faktiskt. Det här kan verkligen revolutionera. Det kan påverka kvinnors möjligheter att känna sig trygga, kvinnors möjligheter att leva ett bra liv. Jag önskar verkligen att den här rörelsen fortsätter och att den får mycket större genomslag. Och i det läget så är det naturligtvis viktigt att markera när det kommer upp anklagelser eller berättelser som på något sätt strider mot det som de värderingar som vi ska stå för. Men det hade man kunnat lösa på ett mycket bättre sätt om partiledningen bara hade haft ett uns av fingertoppskänsla. Då menar jag att de ville då att du inte skulle vara med på partiaktiviteter under ett tag. Det var ju inte för all framtid. Nej, jag fick höra att det var inte tidsbestämt. Men tills vidare. Men det här är en åtgärd som inte finns enligt Vänsterpartiets stadgar. Och jag tycker att i tider av kris i en organisation så ska man just hålla sig till stadgarna. Därför att de är skrivna för att man ska kunna hantera olika scenarier på ett demokratiskt och schysst sätt. Jag är den enda under hela mitt medlemskap som någonsin har blivit utsatt för den här bestraffningen. Men ska vi backa bandet lite och gå tillbaka till höstas då på ett partievenemang där du då ska ha trakasserat en kvinna sexuellt, i alla fall enligt polisutredning och den här kvinnan själv. Vad var det som hände? Alltså jag har ju valt att inte ifrågasätta hennes version. Jag kan ha detaljer som inte stämmer och sådär. Men det är inte det viktiga, därför att det viktiga i hela MeToo-rörelsen är att lyssna på de kvinnor som berättar om hur de har blivit utsatt och hur de har uppfattat sin utsatthet. Och min uppgift där är att lyssna och ta lärdom av det. Men du har erkänt att du var efterhängsen och närgången, det har du sagt i alla fall. Absolut. Och vad innebär det då? Eftersom hon upplevde det som så besvärande och kände sig så obekväm med det, så är det ju mitt ansvar att både ta ansvar för det genom att be om förlåtelse, men också att tala om att det här måste jag jobba med så att det inte händer igen. Men alltså, det känns mig, när man har gått igenom här MeToo-reaktioner och så där under hösten, så känns det här som en sån här nästan klassisk sak. Det känns som att man har tagit några glas vin eller vad det kan vara, så står man och pratar. Var det alkohol inblandat? Ja, men inte så mycket så att jag kände att jag var berusad eller så påverkad så att det på något sätt skulle innebära att jag inte kunde ta ansvar för mina handlingar, utan jag visste vad jag gjorde. Och det är ju viktigt också i det här läget att vi som beter oss på det här sättet inte nedvärderar de kvinnor som faktiskt upplever det som besvärande och obekvämt. Utan att vi faktiskt erkänner, ja, mitt beteende kan i vissa situationer ha upplevts på ett sätt som jag måste ta ansvar för. Men du är ju en man som med makt i alla fall under lång tid av din karriär. Du är van att bli lyssnad på. Och som sagt, du pratar om strukturella problem i samhället. Men du kanske är en urtypen av en sån man då, helt enkelt. Van vid makt att bli lyssnad på. Och sen så kanske inte märker då när vissa gränser passeras. Det kan ligga något i det. Att jag har lite för lättvindigt kanske trott att det inte är någon skillnad på mig oavsett vilken position jag har med andra män. Men det är klart att det är. Det finns ju alltid ett inslag av makt i relationer. Och nu har ju inte jag några positioner i Vänsterpartiet och har inte haft under lång tid. Men du är van att bli lyssnad på. Absolut, det finns ett inslag av det. Och det är viktigt för mig också att ta intryck av det och att fundera över hur det har påverkat mitt beteende och hur andra har uppfattat det.
Och det här har du ju sagt att det kan ha förekommit tidigare också för din del. Ja, när jag rannsakar mig så tänker jag att det här är ju ungefär lika illa som saker jag känner igen att jag har gjort tidigare. Så att visst kan det vara så, även om de kvinnorna inte har reagerat på samma sätt. Men ändå så beskriver du dig nästan som ett offer i det här ju. Nej, verkligen inte. Du säger ju att det här har ju inte hänt, det som kvinnan anklagar dig för. Och polisutredningen är i och för sig då nedlagd. Så har jag aldrig sagt. Utan jag har sagt att jag tycker att det är viktigt att lyssna på den version som hon ger. Och jag tycker hon har rätt till den. Den historien är hennes. Och jag har ansvar för att hon kände sig utsatt. Och det måste jag ta ansvar för. Så att jag känner mig inte som ett offer i den situationen. Däremot så känner jag att Vänsterpartiets agerande är helt utan proportioner. Det är ett agerande som sker i panik, det är ett agerande som sker helt utan fingertoppskänsla och ett agerande som dessutom utmärks av feghet. Man talar inte med varandra längre i det här partiet. Och det är orimligt att man behandlar varandra på ett sätt där man inte lyssnar till vad var din version? Vad var det som hände den här kvällen? Hur upplevde du det här? Vad vill du att vi ska göra åt det? Hur ska vi gå vidare? För självklart anser jag att sånt här agerande också ska få konsekvenser. Men de måste gälla lika för alla. Men vad hade varit lämpligt i det här fallet då? Att man sätter sig ner och pratar och just ställer de här frågorna och sen försöker gemensamt komma fram till en lösning. Men så var det inte. Utan jag ställdes inför ett faktum att jag var portad från partiarrangemang och mycket tydligt blev jag dessutom utpekad som kriminell av bland annat av partiledaren. Och det är verkligen oanständigt att göra på det sättet. Men jag tänker ändå så här, alltså vi befinner oss mitt uppe i en brinnande MeToo-rörelse som du själv beskriver som kanske det viktigaste under din livstid då. Anser du då att det har gått snett här i MeToo's namn på något sätt? Står du och menar det här att du anser det att du har kanske blivit dömd då i folks ögon på något sätt? Känner du så? Ja, eller? Det finns en risk med alla revolutioner att man går fram lite för fort och lite för snabbt så att människor kanske inte riktigt stannar upp och ifrågasätter när saker inte alltid sker på bästa sätt. Men jag är lite ledsen för att den här fantastiska rörelsen nu solkas ner på ett sätt som gör att motståndarna till kvinnors befrielse och motståndarna till jämställdhet använder mitt fall för att angripa MeToo. Och det menar jag att det är bland annat Vänsterpartiet som har lämnat öppet för det. Och det tycker jag, det gör mig ledsen därför att den här MeToo-rörelsen behöver allt stöd. Jag är inte ett dugg trött på att kvinnor fortsätter att berätta och lägga det pussel om vad det innebär att vara kvinna i ett patriarkalt Sverige. Men vad är det då ändå som gör? Jag vill återgå till det här med att ett par glas vin innanför västen och sen så händer såna här saker. Varför händer det? Det händer inte bara. Alltså, det finns ju två olika dimensioner på det här. Det ena är det personliga ansvaret och det är jag som är ansvarig för mina handlingar, ingen annan. Och det är jag som måste be om förlåtelse och gottgöra det jag har ställt till med. Men det finns också ett strukturellt problem. Och ska vi gå vidare med MeToo, då måste vi lyfta blicken och säga hur ska vi komma till rätta med de könsroller och de maktförhållanden som finns i samhället mellan män och kvinnor och som leder till att män i allt för stor utsträckning tar sig rättigheter på kvinnors bekostnad. Eller för den delen att män tjänar mer, att män i mindre utsträckning tar hand om barn och familj, att män i större utsträckning får fina positioner. Varför har vi ett samhälle som inte är jämställt? Nu lämnar du, eller har lämnat Vänsterpartiet, lockar du gå med i något annat parti, rösta på något annat parti? Nej, jag är vänsterpartist och min politiska övertygelse är inte av någonting man kastar av sig som en sliten t-shirt, utan min politiska övertygelse kommer jag ha kvar så länge jag lever. Kommer du rösta på Vänsterpartiet? Jag kommer rösta på Vänsterpartiet och jag uppmanar ingen att gå ur Vänsterpartiet bara för att jag anser att jag blivit felaktigt behandlad, utan jag hoppas att Vänsterpartiet gör bra ifrån sig, men jag tycker att partiledningens agerande har försvårat för Vänsterpartiet att göra ett bra val. Du sitter också som ordförande i Funktionsrätt Sverige. Det är ju en extra kongress där det är flera förbund då, som vill att du avgår då helt enkelt. Hur stor tror du chansen är att du får tvingas avgå eller sitta kvar? Alltså, det är väldigt svårt för mig att spekulera, men jag har väldigt stor förståelse för att efter all den här medieuppmärksamheten och inte minst efter Vänsterpartiets agerande att man ifrågasätter mig som i den position jag har. Och det är upp till medlemsförbunden att i demokratisk ordning besluta om jag ska vara kvar eller inte. Och vill man inte ha kvar mig så kommer jag verkligen inte att bita mig fast. Utan då ska vi byta på ett bra och schysst sätt så att Funktionsrätt Sverige kan fortsätta att göra ett enormt viktigt arbete för mänskliga rättigheter och jämlikhet. Ångrar du det där agerandet den där höstkvällen förra året? Verkligen.